Jag är den sanna vinstocken och min fader är vinodlaren. Varje gren i mig som inte bär frukt skär han bort. Och varje gren som bär frukt ansar han så att den bär mer frukt. Ni är redan ansade genom ordet som jag har förkunnat för er. Blir kvar i mig så blir jag kvar i er. Liksom grenen inte kan bära frukt av sig själv om den inte sitter kvar i vinstocken kan inte heller ni göra det. Om ni inte är kvar i mig. Jag är vinstocken, ni är grenarna. Om någon är kvar i mig och jag i honom bär han rik frukt. Utan mig kan ni ingenting göra. Den som inte är kvar i mig blir som grenar som kastas bort och vissnar. Det samlas ihop och läggs på elden och bränns upp. Om ni blir kvar i mig och mina ord blir kvar i er så ska ni be om vad ni vill och ni ska få det. Min fader förhärligas när ni bär rik frukt och blir mina lärjungar. Liksom fadern har älskat mig så älskar jag er. Bli kvar i min kärlek. Om ni håller mina bud blir ni kvar i min kärlek, så som jag håller min faders bud och kvar i hans kärlek. Detta har jag sagt för att min glädje ska vara i er och er glädje blir fullkomlig. Mitt bud är detta, att ni ska älska varandra så som jag älskat er. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Ni är mina vänner om ni gör vad jag har befallt er. Jag kallar inte längre tjänare, för en tjänare vet inte vad hans herre gör. Jag kallar er vänner. Därför har jag låtit er veta allt vad jag hört från min fader. Ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er och bestämt om er att gå ut i världen och bära frukt. Frukt som består. Och då ska fadern ge er vad ni än ber om honom i mitt namn. Detta befaller jag er, att ni ska älska mig.